Välkommen till den här presentationen om hur Rom styrdes under republiken, det vill säga ungefär åren mellan 500 f.Kr. Till cirka 30-talet f.Kr. Här på bilden ser vi Forum Romanum, visserligen inte under republiken, lite senare under kejsartiden. Men Forum Romanum var stadens och rikets absoluta centrum och hjärta. Här samsades bland annat penningutlånare, vanliga torgförsäljare, domstolar, tempel och vissa folkförsamlingar. Här satt plebejernas företrädare, folktribunerna, och var tillgängliga för folket. Här brann också gudinnan Vestas och Roms heliga eld. Och så hade man tur kunde man få se en av de jungfruliga vestalerna. Ville man göra politisk karriär? Var man patron i ett stort nätverk? Så var det här man ville synas. Att komma med ett stort följe av klienter och iklädd sin toga, det var status. Man kunde faktiskt till och med hyra ett följe av klienter. En romare på väg uppåt skulle synas offentligt och då fanns ingen bättre plats än Forum Romanum. Hur styrdes då Rom under de 500 åren av republik? Kortfattat uttrycks det i Roms symbol eller statsvapen ungefär som Sveriges tre kronor. SBQR. Som står för Senatus Populusque Romanus, senaten och det romerska folket på svenska. Det var alltså senaten och folket som regerade i samklang. Själva ordet republik kommer från latinets res publica, som betyder den allmänna angelägenheten, det vill säga det som angick alla som levde i Rom, till exempel vatten och matförsörjning, krig, lagar och så vidare. Det vill säga politik i motsats till det som var privat. Och idag används ordet republik i första hand som motsats till monarki. Och vanligtvis så har republiker då en vald statschef som i USA och Frankrike. Precis som i Rom under antiken. Den grekiska historikern Polybios på 100-talet före Kristus, han försökte karakterisera den romerska republiken. Och menade då att det var en blandning av aristokrati, demokrati och monarki, som då var i form av senaten, folkförsamlingarna och konsulerna. Och den här maktdelningen mellan de här tre institutionerna menade Polybios var ett skäl till att Rom förblev en stat, ett rike under så pass lång tid och var framgångsrikt. Så den kanske viktigaste institutionen som var med och styrde Rom, det var senaten. Som betyder ungefär de äldstes råd på latin. Och senaten, det hade redan funnits under kungatiden som ett råd till den tidens kungar och bestod då endast av patricier. Under republiken bestod ofta senaten av ungefär 300 personer. Det varierade en del. Och vanligtvis så kom de då från Roms sociala och ekonomiska elit, patricier och rika plebejer, det vill säga den så kallade nobiliteten. De satt på livstid och kunde endast undantagsvis uteslutas. Så hade man en gång hamnat i senaten så satt man vanligtvis kvar där. Senatens möten leddes vanligen av en konsul som sammankallade till möte i kurian som låg på Forum Romanum. Såg inte ut så här. Då inleddes ändå konsuln mötet med dagens fråga, till exempel ett lagförslag om hur folket skulle tilldelas jordbruksmark eller om krig skulle startas och så vidare. Därefter debatterades lagförslaget mellan senatorerna och senatorerna de talade efter rang. Så den som hade högst rang och hade haft hade erfarenhet av väldigt många olika ämbeten och så vidare fick börja tala. Och de som satt längst bak fick vanligen inte säga sin mening alls. Därefter röstade senaten om hur man skulle ställa sig till lagförslaget från konsuln. Och några dagar senare röstade då Roms folkförsamling ja eller nej om det här förslaget skulle bli lag. Det var alltså inte senaten som bestämde om lagförslaget skulle bli gällande lag. Så på pappret hade senaten egentligen inte så mycket makt. Deras huvudsakliga funktion var att ge valda ämbetsmän råd om hur de skulle sköta sitt arbete, vilka lagförslag som skulle läggas fram för Roms folkförsamlingar. Men deras råd, senatus consulta, följdes som regel.
Senaten hade också kontrollen över Roms statskassa i Jupitertemplet, som tidigt var mycket stor. Och de tog emot officiella utländska besökare, och man kan säga att de hade hand om utrikespolitiken. Så hur blev man då senator? Om man blev vald till något ämbete av folkförsamlingen blev man automatiskt medlem av senaten. De allra flesta som satt i senaten hade alltså stor erfarenhet av politik på hög nivå. Och att som till exempel konsul eller prätor säga emot 300 före detta konsuler, generaler och domare, det är inte så lätt. Senaten hade alltså en mycket stor auktoritet, ett latinskt ord för makt, pondus och inflytande. Och då går jag över till ämbetsmännen i Rom. I Rom valdes varje år ämbetsmän som skulle styra och sköta riket och staden. Och de valdes med något undantag när för en period av ett år som började i januari. Ingen ämbetsman var ensam på sin position. Konsulerna var två och de andra kunde vara upp till en 10, 15, 20 stycken. Det högsta ämbetet var konsul och de var som sagt två stycken. Detta för att de skulle kunna kontrollera varandra. Den ene konsuln kunde till exempel stoppa den andres lagförslag med ett så kallat veto. Ämbetsmännen ledde senatens arbete och var också medlemmar av senaten. Och när Roms folkförsamlingar skulle rösta på lagar var det alltid en hög ämbetsman, konsul, prätor eller folktribun som presenterade lagförslaget. De högsta ämbetsmännen ledde även folkförsamlingarna och la fram lagförslag för senaten och folkförsamlingarna, lite som regeringen i Sverige idag fungerar. Och det var öppet för alla att kandidera. Vem som helst, vilken manlig romersk man som helst fick kandidera till alla ämbeten. Men för att få tillräckligt med röster så gällde det att ha många fans. Och för en rik man med många klienter var det betydligt lättare än för en fattig. Så det var alltså mycket, mycket lättare att få en hög ämbetsmannaroll i Rom än om man var fattig. Och mutor var inte heller ovanliga i Rom, och det var ju lättare då också utan förklarliga skäl för den rika att ge. Och dessutom så var de här ämbetena, de var obetalda. Man fick ingen lön. Och med andra ord, för att bli till exempel prätor eller konsul så gällde det att ha gott om pengar. Och i det romerska riket så fanns det ungefär ett 40-tal ämbeten som man kunde kandidera till. Jag ska bara prata om några. Alla ambitiösa män från Roms finare familjer strävade efter att göra politisk karriär. Och den som inte gjorde det ansågs som en vekling. Det var något väldigt oromerskt. Och karriärvägen, den kallades för cursus honorum. Det första steget för den ambitiösa unge mannen var att tjänstgöra som officer i armén för att skaffa sig nödvändiga erfarenheter. Och vid fyllda 30 fick han försöka bli vald, och då skulle han börja att försöka bli vald till kvästor. Det var alltså det första pinnhålet på karriären. Och som kvästor var man tjänsteman i staten. Man kunde fungera som ekonom, samla in skatter, vara assistent till de högre ämbetsmännen som konsulerna. Och antingen tjänstgjorde man i Rom eller i någon av provinserna, och varje år så valdes det 20 stycken kvästorer. En viktig språngbräda för att skaffa sig klienter och väljare var ämbetet som edil, som i och för sig inte var helt nödvändigt. Man kunde hoppa över det här steget. Men det de gjorde, det var att de anordnade festivaler, gladiatorspel och så vidare, och tog hand om skötseln av tempel och gudastatyer, såg till att vattnet i akvedukterna flödade och att mat fördelades till Roms befolkning och framförallt till de fattiga. Man kunde bli oerhört poppis om man skötte sitt jobb väl. Kruxet var att man fick betala mycket av detta ur egen ficka. Det gällde alltså att vara rik om man skulle funka som edil. Och när man fyllt 39 kunde man väljas till prätor. Det här var en tung befattning. Man fungerade som domare i domstolen och man fick leda arméer och man fick sköta hela provinser. Och efter året som prätor så ingick det att vara chef i någon ny provins. Ni kommer ihåg att det växte väldigt snabbt i romerska riket. Och då fick man istället titeln proprätor istället för en prätor.
Och det kunde vara oerhört lönsamt. Då kunde man utan en massa ögon och öron så kunde man samla på sig stora rikedomar. Och varje år valdes 8-10 stycken pretorer i valen. Men det var ganska svårt att bli prätor om man hade någonting som kallades för imperium. Det vill säga makten att bestämma och att leda mer och döma. Och slutligen då. Den högsta ämbetsmannen, det var konsum. De var 2 stycken. Och de hade det högsta, det var liksom, de fungerade som överbefälhavare och de la fram lagförslag för senaten och folkförsamlingarna. Och de styrde varannan månad. Och den här, det är Fasces, ett spöknippe med en instoppad yxa. Det är en symbol för det här makten, imperium, att bestämma. Och de hade 12 stycken liktorer som gick vid deras sida som skyddade dem. Och de fungerade även som, kan vi säga, någon slags polis. I tider av kris kunde senaten utse en diktator. Vanligtvis om staden Rom, riket, hotades av fientliga arméer. Ämbetsperioden var dock begränsad till max 6 månader och diktatorn kunde då själv bestämma vad som behövde göras. Och för romarna hade ordet inte lika negativ klang som idag. Cincinnatus, som ni ser på den här bilden, utnämndes 2 gånger till diktator på 400-talet före Kristus. Och båda gångerna berättar legenden att han återlämnade makten så fort han var klar, bara efter ett par veckor, och återvände till sitt jordbruk. Så gjorde, handlade den ideala romaren. Han var en föregångsfigur. Ett annat ämbete som kan vara värt att nämnas var folktribunerna. Och varje år valdes 10 stycken folktribuner. Ämbetet hade mycket makt men ingick inte i cursus honorum eftersom endast plebejer kunde bli folktribuner. De valdes av plebejerna och de skulle tillvarata deras intressen helt enkelt. De hade makten att stoppa lagförslag från konsulerna och de kunde till och med gripa dem. Å andra sidan så kunde konsulerna stoppa folktribunernas lagförslag och även om de var plebejer kom folktribunerna som regel från nobiliteten, eliten i Rom. Så ofta att samarbeta de trots allt med senaten och konsulerna. Men folktribunerna som Gaius och Tiberius Gracchus, som ni kan se på bilden, utmanade faktiskt ibland också senaten och de rika landägarna i Rom. Gaius och Tiberius införde lagar som gav dem fattiga mat och jordbruksland. Och till slut så mördades de båda 2. Egentligen hade Rom 3 folkförsamlingar med delvis olika funktion. Men i grund och botten, alla romerska män som var 17 år och äldre fick delta i folkförsamlingarna. Och i folkförsamlingarna valde man ämbetsmän som konsuler och folktribuner. Och man röstade på lagförslag från de höga ämbetsmännen. Och när ett lagförslag presenterades, vanligtvis av en konsul eller en folktribun, så var det konsuln och hans inbjudna talare som talade om vad som var så bra med just det här lagförslaget och därefter fick folkförsamlingen ta ställning, ja eller nej. Och på platsen förekom inga debatter innan själva omröstningen, men däremot hade de som stod och lyssnade på lagförslaget, de hade säkert diskuterat det här förslaget på Forum Romanum. Men som regel så röstade oftast folkförsamlingarna ja till konsulerna och folktribunernas förslag. Och när höga ämbetsmän skulle väljas vägde de rikas röster mer än de fattigas. Inte rättvist i våra ögon, men logiken var att ju mer du ägde desto större andel av riket var ditt och desto större ansvar kände du för Rom. Dessutom så bidrog du med dyrbarare vapen när Rom skulle försvaras. Sammanfattningsvis delades makten i Rom mellan 3 institutioner. Senaten som gav råd men hade stor auktoritet, ämbetsmännen med konsulerna i spetsen som styrde Rom och provinserna och genomförde lagar och krigade. Och så hade vi folkförsamlingarna som godkände ämbetsmännens lagar och valde vilka som fick bli ämbetsmän. Det var allt för den här gången, men några frågor vi ska syssla med i undervisningen, det var helt enkelt: varför upphörde republiken? Varför bytte man system? Och varför vill USAs första president Washington så gärna jämföras med diktatorn Cincinnatus? Tack för idag. Hej!